ska jag visa tre riktigt bra kast idag. Ja, kom igen. På tre gubbar. Ja, då är jag här. Wow! Ja, kom igen. Nästa. Ja. Ja. Nästa. Ja, ja det var... Ah! Oh! Så är det. Vad grund du har gjort. Funkar det? Jag vet inte. Det funkar det. Nästa.